men jag har aldrig sagt att jag måste bara spela teater. Jag kan göra allt möjligt annat. Ja, men de sa, här har vi byggt ett bostadsområde där du kan växa upp och leka på gården. Ja, och här i skolan kan du lära dig många saker som är bra för din framtida utveckling. Men det var aldrig någon som sa att de inte hade byggt tillräckligt med ventilation i husen. Eller att lärarna på skolan, de tyckte att vi luktade illa och ville hellre jobba på en annan skola. Det sa de aldrig. Ja, och de sa, jobba efter skolan. Få lite erfarenhet. Jobba här på Saab. Eller gör lumpen, i alla fall om du är kille. Det sa de var bra och nyttigt. Men det var fan aldrig någon som sa att Saab skulle lägga ner och alla skulle bli arbetslösa. Ja, och gjorde man lumpen så blev man skickad till Afghanistan eller misshandlad. Det var det ingen som sa. Och de sa, tänk på din personliga utveckling. Det var fan aldrig någon som sa att de bara tänkte på sin. Det är ingen som tänker på någon annan. Och var rädd för ryssen, var rädd för fula gubbar, var rädd för att gå hem på kvällen. Men det var aldrig någon som sa att vi alla är rädda för varann. Och de gav en massa råd och de sa en massa saker, men det var aldrig någon som sa sanningen. De sa, här har vi byggt ett bostadsområde där du kan växa upp och leka på gården. Och här i skolan kan du lära dig massa saker som är bra för din framtida utveckling. Men det var ingen som sa att de inte hade byggt tillräckligt med ventilation i husen. Och att lärarna på skolan, de ville hellre jobba på en annan, tyckte vi luktade illa. Det sa de aldrig. Men de sa, de sa jobba efter skolan. Få lite erfarenhet. Jobba här på Saab. Eller gör lumpen. Ja, det är bra. Det är bra och nyttigt, sa de. I alla fall om du är kille. Det var aldrig någon som sa att Saab skulle lägga ner och att om man gjorde lumpen så skulle man bli misshandlad eller skickad till Afghanistan. Det var det inte ingen som sa. De sa, tänk på din personliga utveckling. De sa aldrig att alla andra också bara tänker på sin. Och det är aldrig någon som tänker på någon annan. De sa, var rädd för ryssen, var rädd för muslimer, för att gå hem på natten, fula gubbar. Men de sa inte att vi alla är rädda för varandra. De sa en massa saker, de gav en massa råd, men de sa aldrig sanningen.